Ja, nu hade vi tänkt fortsätta ett slag på den filosofiska och psykologiska linjen. Och först ska vi då konstatera att livet är ju inte så lätt alla gånger, va? Det är så mycket bekymmer som trycker på. Och då är det en väldigt tur att vi har inrättat i oss en sorts psykisk försvarsmekanism som liksom håller humöret i jämvikt så att man kan väga upp det otrevliga med det trevliga. Ska jag sjunga en bit om det? Jämte står i pressen krig och nöd på varje rad. Våld och förtryck det gör mig ledsen, men kaffe och bullar gör mig glad. Blir det särskilt äckligt och beter sig folk som svin, då vill jag deppa så förskräckligt, så då får det bli en massarin. Den som inte önskar ramla i förtvivlans lömska fällor måste alltid träget samla på livets små, små glädjekällor. Våldtäkt och tortyrack, sådant händer varje dag. Tanken på detta gör mig syrack, men kaffe och bollar gör mig glad. Wadididididang. Blir en människa gripen fast hon varit god och snäll, då är det jag som tar till lipen, då hjälper det med en karamell. Bilder av polisen som beter sig grymt och rått, sånt får mig riktigt under isen, då köper jag mig en påse gott. Allt som verkar rent förbannat och som väger tungt på vågen får man väga upp mot annat som gör en riktigt glad i hågen. Pest och översvämning tycker inte jag är bra, sånt skapar lätt en viss förstämning, men kaffe och bollar gör mig